Det ni ser här, det är den ryska planen för att ockupera Sverige. Det här är kartor i skala 1-10 000. Just de här visar Stockholm. Det fattas två blad där i mitten, själva centrum i Gamla stan. Det som inte finns med här, de bladen som saknas, det är ju den väsentliga delen av Stockholm. Så låt oss titta på ett annat kartblad, Uppsala. Här kan vi se Generalnystan, generalstaden. Schwetzia, län Uppsala, Sverige, län Uppsala. Och här borta står det Sekretno, hemligt. Vi rullar ut den så. Lägger på lite vikter här. Här har vi alltså Uppsala stad. Och här finns det några olika färger i teckenförklaringen här nere. Det lila, det är administrativa byggnader. Slottet till exempel är den färgen. Det är ju länsadministrationen där. Och sen har vi en grön färg som är vojenmiljöobjekt, alltså krigsobjekt. Och där har vi här till exempel. Och själva sjukhuset är markerat så. Och sen har vi svart som betyder krigsindustriella objekt. Och då har vi också ett antal, det verkar vara med kommunikation och sånt bland annat. Så det här är alltså den plan som de har utvecklat för att deras trupper i händelse av en besättning av Sverige ska kunna orientera sig och kontrollera landet.